står här med Lasse. Du är vad man brukar kalla för en autografjägare. Ja. Och du har några bilder med dig här på personer du vill träffa. Kan du visa upp den lite närmare kameran där? Det går in med Paltrow för den som inte ser på bilden. Varför vill du ha hennes autograf? Ja, Carmen Diaz har jag ju. Det är ju liksom ungefär lika stort. Ja. Och så har du Phil Collins där också. Jag har hört att han har övernattat här på hotellet. Du hoppas få se honom, förstår jag. Ja. Jag såg han i förrgår faktiskt, men då skrev han ingenting. Nej. Igår försvann han. Det var många som var ledsna för det. Ja. Och du jagar ju autografer. Hur många har du? 11 000 ungefär olika. Sen har jag mycket dubbletter och lägger ut på Tradera ibland. Fick faktiskt in 1500 spänn här i lördags. När sålde du då? Ja, det var ju många olika. Det är Foppa, det är... ja, allt möjligt. Och vem är det största namnet som du har i autograf? Andrews var en Pretty Belinda 1969. Ja, bara en sån sak. Men du, får jag fråga, vilken är den största personen du har i autograf? Den största jag har tagit, den har jag tagit här på Grand Hotel. Och det var ju Rod Stewart. Det är en av favoriterna. Ja. Barack Obama är ju på plats, han kommer hit i natt. Hur glad blir du om du får hans autograf? Ja, hur glad som helst. Ja, det vore helt otroligt. Vad gör du med de här autograferna sen? Ja, jag samlar ju då i pärmar och sitter och tittar på dem själv och visar kompisar och så. Så att det är ju det. Dubbletter kan man ju sälja, de räknas inte alls egentligen.